Stanna, sitt. Sitt, stanna. Ja, vad duktig du är. Ja, vad du är fin. Tack. Duktig kille. En gång till, ska vi prova en gång till då? Jag tar appart. Vad duktig, bra. Jag kommer då, jag kom. Sitt, sitt. Ja, vad duktig. Jättebra. Tack. Ja, jätteduktig var du. En gång till tar vi det. En gång till. Så appart. Vad duktig, bra. Sitt. Kom här, sitt. Ja, vad duktig. Tack. Vad duktig killen. Världens bästa.